Thank you.
Då kör vi igång. Så hörni, med det klubbslaget förklarar jag sammanträdet öppnat. Och jag hälsar alla ledamöter, besökare, press som är här inne på Argus varmt välkomna. Vi har problem med livesändningen idag. Så även på Radio Wake Up går det inte ut någonting. Men det bandas och det kommer till att läggas ut i efterhand. Men jag säger välkommen till dem också, i alla fall när de lyssnar så småningom här. Så, då var det. Och då så inleder vi mötet med ett upprop. Och jag lämnar ut sekreteraren. Mm. Per Svensson. Peter Dygården. Miranda Borde-Rosa. Andreas Engelbrektsen. Gabriella Hylander är inte här. Thomas Johansson är kallad. Marcus Duva är inte här. John Störby är kallad. Kristina Johansson. Mikael Salomonsgård. Yvonne Nilsson. Mikael Svensson. Rebecca Kristensson. Kim Johansen. Jen Gunnarsson. Björn Jönsson. Sara Kärbrand. Lars-Olof Nilsson. Jonathan Westman. Sara Grimpe Wernersson är inte här. Annika Arnesson är kallad. Sandra Johansson. Johan Idmark. Göran Janko. Ninni Gustafsson. Mikael Svensson. Lars Gunnar Pärlinger. Agnes Pollack Ljung. Gerd Stenström är inte här. Karin Anke är kallad. Cecilia Hansson. Lars Agbrandt. Anneli Andelén. Claes Claesson. Elisabeth Svensson Agerbjär. Jenny Fredman. David Andersson. Kerstin Angel. Maria Larsson är inte här. Ulrika Persson är kallad. Katrin Karlsson. Anna Pärborn Andersson. Stig Agnåker. Håkan Eliasson är inte här. Alexandra Pentius Allansson. Emily Crow är inte här. Håkan Färmegård. Monica Eriksson. Roger Wallestam. Marcus Görvik. Lasse Logenius Hallberg. Josefin Hedin. Daniel Bäck. Christer Jarlow. Alf Johansson. Fredrik Lysberg. Irene Dahl. Rut Kalfholm. Anita Gedén. Lena Ludvigsson är inte här. Klara Öberg är kallad. Jamie Svensson. Lennart Jonsson. Petra Hygiel. Simon Liljestam är inte här. Lars Fagerström är kallad. Marcus Jörngren. Emma Lindqvist. Charlotta Jonsson. Ulrika Bertilsson. Kerstin Rosell. Ja. Det var så långt, ja. Och då ska vi ha två som justerar dagens protokoll. Och som förslag har jag Elisabeth Svensson, Agerbjär, Centerpartiet och Mikael Salomonsgård från Socialdemokraterna. Jag frågar om vi kan välja den. Ja. Det har vi så gjort. Och som ersättare, om de skulle hända någonting, så har vi Kim Johansen. Som går in då från Socialdemokraterna. Och som jag brukar säga så skickas ju protokollet ut digitalt imorgon, onsdag. Och ska undertecknas på torsdag. Så gå in och kolla dem imorgon så ska vi nog få ordning på det. Med det sagt så tänker jag att vi lämnar över till Mikael Salomonsgård, ordförande i Miljö- och hälsoskyddsnämnden, för att ge oss en information om nämnden. Och du har en halvtimme på dig. Bra är att lämna 10 minuter till frågor, så får du, men du vet vad du har framför dig i alla fall. Så, då lämnar vi över till dig. Och du har lite bilder du ska visa här, tänker jag. Japp. Då går vi ner och sätter oss.
Det är toppen. Bra. Tack för detta. Det blev väl lite svårt antagligen att konkurrera med alla budgetar som har lagts ut idag. Men vi ska försöka att få lite intresse kring miljö- och hälsoskyddsnämnden i Falkenberg. Får väl börja med som ny ordförande då med att tacka alla mina medarbetare och chefer på förvaltningen som får stå ut med alla mina konstiga frågor nu. Och jag har ju förstått det nu efter att ha varit ute i miljökommuns Sverige att jag har efterträtt en mer eller mindre ikon på området. Så att nu kan ju inte Bengt lyssna, men om han ser detta efterhand så kan jag säga det att alla hälsar. Och det är ju rätt trevligt att få vara med om detta. Att vi ligger uppenbart i framkant med mycket av det som vi gör. Vår vision då. Vi vill hjälpa människor att göra rätt. Och det låter ju som en fin klyscha, men det är ju en utmaning givetvis. Och det här jobbar vi med dagligen och stundligen. Och jag kan bara säga att man är omåttligt imponerad över de människorna som åker ut för miljö och hälsa och gör sitt arbete på ett fantastiskt sätt. Just vad det gäller kommunikation. För det kan ju vara det är mycket myndighetsutövning och det är ju oftast inte konfliktfritt, men de gör ett fantastiskt jobb detta. Och de gör det genom att vara tydliga, de gör det genom att vara förutsägbara och ge ett gott bemötande. Och man kan säga det att efter att ha jobbat med ett antal tusen avlopp så kan jag säga det att det har man gjort ett fantastiskt jobb kring både före, under och efterarbetet med detta. Tittar man på det här med tillsyn och kontroll, ska vi se, där kom den, bra. Så är det så att miljöbalkstillsyn då och miljöfarliga verksamheter och hälsoskydd och här då enskilda avlopp, så är det så att det är ju vi som har tillsyn över miljöfarliga verksamheter. Sen är det då länsstyrelsen som har det övergripande på vad det gäller vattenverksamheter då. Och här är ju gjort ett enormt stort jobb, alltså just kring hela Ätans avrinningsområde så har man ju då gått igenom alla enskilda avlopp på det här. Och jag tror det är nog många här inne, vi som bor på landet har ju fått med om detta i alla fall och får ändra detta. Tittar vi då på hälsoskyddet så är det ju då framförallt bostäder, skolor och tillfälliga boende och annan hygienisk behandling. Även bassängbad har ju då blivit en fråga som har dykt upp då liksom kring hanteringen. Om man har den kan framförallt kanske då i bostadsrättsföreningar och reglementet kring detta. Det har ju blivit ändrat och det har väl kanske överraskat en och annan kring hur den här hanteringen då går till. Och det har ju hamnat hos oss. Tittar vi då på livsmedelskontrollen så är det då givetvis att säkerställa att det finns säkra livsmedel. Och vattenförvaltningen då, den kommer egentligen tillbaka till, den går ju tvärs mot över våra olika tillsynsområden som allt som berör vatten då. Och vi samlar ju då den tillsynen och samarbetar med övriga kommunen för att få bästa effekt på då detta. Fokuset då på vatten för miljö och hälsa då, så är det ju alltså vattenförvaltning för 2023 då. Och där finns ju då en åtgärdsplan då som gäller för vatten alltså för Västerhavet där havsmyndigheten då ställer olika krav på kommunerna då. Livsmedelstillsynen, den måste ju fungera genom sin inspektionsverksamhet då och det Där ligger mycket och görs mycket jobb på inom det här området. Och det går ju i olika faser. Det är ju oerhört intensivt. Vi redovisade det sist. Jag har inte tagit med de siffrorna för de har vi redan visat.
kring hur vi gör de löpande tillsynen och hur vi gör den, vad ska man säga, det som tillkommer som inte är som kommer tillkommer när det blir något akut som man får åka ut på då. Anna som har seglat upp också, det är ju givetvis, vi är ju en tillväxtkommun och det gör ju då att det ställer stora krav på när vi då anlägger nya områden och vi ser ju då att vi hamnar många gånger på förorenade områden och det blir ju ständigt då kring alltså den aktuella samhällsutbyggnaden och det är ju viktigt framgent givetvis att man har det här med sig. Det hamnar ju hos oss och så säger vi det, att kommer vi tillbaka och säger det, har vi gjort den här utredningen kring vad som har funnits där innan då. Och sen vad det gäller då tillsynsmedel och organisationen så är det ju då att vi ska ju då vara en effektiv tillsynsmyndighet. Men vi måste använda då best practice, alltså de metoder ska vara bästa möjliga för det som vi håller på med. Våra verktyg då, om vi går in på det. Inspektioner, beslut och remissvar. Vår delegation då, och där har vi ju alltså en långtgående delegation vad det gäller beslut. Tittar vi då på samverkan så gör vi det tillsammans med andra miljöförvaltningar, myndigheter och även då högskolor stöttar oss i detta då. Och det vi utgår ifrån det är ju givetvis förvaltningslagens krav på myndighetsutövning som stämmer väl överens med hur vi når framgång som en näringslivskommun då. Det är ju utgångsläget för i det målet som vi, den som är minnesgod, beskrev vad det gäller när det kommer till att få en näringslivskommun och hur vi stöttar upp det arbetet. Tittar vi då lite grann på vår organisation, hur den ser ut. Så är det så att vi har ju en egen nämnd som är 7+4. Vi har ett antal inspektörer då som är fördelade enligt numrären. På livssidan så har vi 3 miljöbalken, där har vi 14. Och inom vatten och naturvård så har vi 2. Och i ledning och verksamhetsstöd så har vi 5 då. Och det är ju givetvis, vi gör ju alltså genom vår tillsyn, beslut och den rådgivning som vi sysslar med. Och kan ju bara intyga att vi har alltså en oerhört stor kompetensbredd inom förvaltningen. Och vi har fått ytterligare tillskott under tiden som jag varit där och det är fantastiskt att se. Det önskade läget. Det här är en bild som har funnits ett antal år om jag är rätt underrättad. Och det är ett resultat av den samverkan som sker i Halland och Västra Götaland då. Och det handlar om att stärka medarbetare, organisation och just för att kunna genomföra uppdraget då. Och det är då, vi försöker vara den myndighet som vi själva vill möta. Vi bidrar till en hållbar utveckling när vi utför vårt uppdrag då. Och skapar en gemensam praxis, det är ju ganska viktigt. Vi har typexemplet är ju som vi hade vid ett tillfälle, vi hade ett företag stationerat i Varberg, filial i Falkenberg. Då är det jätteviktigt att man för en dialog emellan både vad det gäller kostnader, beslut och alla såna här saker. Så det, och då är det jättebra att ha en praxis som man vill utgå ifrån då. Och likadant när det gäller då dialoger med övriga aktörer i samhället. Många gånger så kan man tycka att man kommer med någonting. Varför ska man göra då? Och då är det viktigt att liksom inte trappa upp konflikten utan mer föra en dialog. Varför ser det ut på det här viset? Vad är det vi utgår ifrån? Och kolla sig till fakta. Och sen då givetvis som resten av kommunen vill vara. Vi ska då vara en attraktiv arbetsplats för att kunna attrahera den kompetensen som vi kommer att behöva i framtiden. Och det här är jätteviktigt. Jag tror vi börjar få lite draghjälp faktiskt av resten av det privata näringslivet eftersom mycket av det privata näringslivet efterfrågar hållbarhetschefer. Alltså blir det en utvecklingssteg att jobba som hälsoinspektör och jobba med de här sakerna och sen kunna gå över och jobba med hållbarhet på den privata näringslivssidan då.
Och där kan man se samarbetsformer för framtiden. Och sen då lite grann ut det som att han ger på det är ju liksom att vi ska vara goda ledare då, och med då och erhålla kompetenta medarbetare då. Det här då, lite grann utifrån vad det gäller LEVA-projektet. Det är ju något som startade upp långt innan min tid. Det är ju startat upp 2018 med en startpeng på 2,7 miljoner. Och det här har ju blivit en hit. Vi har under år som har gått ytterligare dratt in 15,7 miljoner. Och vi har då beviljats interna bidrag på 8,9. Och pengarna kommer i huvudsak från Havs- och sjömyndigheten, Naturvårdsverket och Jordbruksverket. Och då är det ju EUs pengar som kommer in. Och det här då, det är positivt i vårt arbete. Och sen blir det positivt en gång till för, om man tänker utifrån en levande landsbygd. För då är många av de här projekten som är vattenprojekt, det läggs oftast utifrån landsbygden, i skogarna, man gör olika åtgärder. Åtgärderna görs då oftast av den som vill göra åtgärden. Eller så tar man en lokal entreprenör som man använder sig av detta. Och det är väldigt lyckat. Och tänker ni nu som det här året har varit. Först var det snustort. Och sen så körde vi regndans i Askome. Och då fick vi 380 mm på 3 dagar. Så det blev ju lite styvt. Och det blev då, ska man inte ironisera över det, men just när man pratar vattenverksamhet så blir det ganska viktigt att vi behöver få vattnet till att rinna långsammare. Och då är det liksom så kallade dikesprojekt. Man alltså dämmer upp i skogarna så vattnet stannar i skogarna när det öser ner och avrinningen blir långsam. Och sen så när det blir torrperioder så har man också en avrinning då för att få ett jämnare då flöde. Och det här kommer ju naturligtvis vara jätteviktigt för framtiden. Vi har ju en ytvattentäkt som ni alla vet som vi tar ifrån Västerbro och pumpar in till Falkenberg. Så vi har vårt dricksvatten därifrån. Och då är det viktigt att vi har de här projekten igång så vi bromsar upp så vi har vatten när vi behöver vatten. Vi har ju ett jättestort projekt som pågår som vi hoppas att vi ska ro i land utanför Köge. Det finns ju en stor torvmosse där som man gärna skulle vilja hålla. Det är jättemånga intressenter och aktörer som är engagerade i detta, så vi hoppas att det kan gå i lås under 2024. Och tittar man då på hur 2023 då har fortsatt att vara utifrån ett lyckat fram till 2022 då, så är det så att runda slänga 3 miljoner för åtgärder har man då lyckats med våra då samordnare och vår kommunekolog då, och få till i samarbete med Länsstyrelsen och de olika vattenråden då, som har en jätteviktig funktion i detta. Och det här då, det kan man beskriva lite med de här bilderna. Oktober blev ju en oerhört intensiv period för miljö och hälsa. Vi har hållit på med någonting sedan, ja, jag tror det är 1,5 år tillbaks. Så fick vi förfrågan ifrån Kimo International om de kunde kunna få vara i Falkenberg och ha sitt så kallat AGM, alltså General Meeting, på vårat språk. Årsmöte i Falkenberg. Och det gjorde vi med den äran, får jag säga. Det har varit oerhört positivt gensvar ifrån den här. Både den svenska delen inom Kimo och den internationella delen av Kimo. Och för er som inte vet vad Kimo är, så är det alltså en internationell organisation med kustkommuner över hela Nordeuropa då, som har organiserat sig framförallt för havets väl och ve då. Och vi hade ju, ja, här inne i salen hade vi bland annat själva årsmötet och även de här olika föredragarna som vi hade bjudit in till detta. Vi har även haft på senare tid Ätrans vattenråd då, har tillsammans med Vattenmyndighet för Västerhavet förlagat till Falkenberg en konferens kring vattenråden. Och sen har jag även nu det sista som var, så la ju Länsstyrelsen hit en internationell konferens kring havsnejonögat. Och det kan man ju tycka liksom att varför lägger man det då här? Och den sammanhållande faktorn för
varför så många organisationer vill lägga det till Falkenberg. Det är faktiskt något som firar 10 år i år som är jubileum för den här. Någon som har koll på vad det är för något som firar 10 år i år? Precis, Hattingprojektet. Och det här är, det har då utvärderats både högt och lågt utav svenska, utländska forskare och Olle Kalles på Karlstad universitet som var urfaren till projektet både på för-, under- och efterforskningar då. Han har då varit på den här dragningen och han har ju då konstaterat att vi har byggt den absolut bästa fiskvägen både för vanligt, alltså det vi tänker på först och främst är vandrande fisk, lax och havsöring. Men vi har också den bästa fiskvägen för så kallade långsamt simmande, alltså ål och havsnejonögon. Och det är den bästa fungerande upp- och nedvandringsvägen i hela världen. Det är till och med så att det här var en kanadensare som kom hit och sa det att vi har byggt den bästa fiskvägen i hela världen, i Kanada. Men han fick ge sig när han kom hit. För då kunde de bevisa att våran fungerar ännu bättre. Så det ska vi vara stolta över. Och det är, jag brukar tjata om det som gammal laxfiskare. Att det här är det bästa vi har gjort ever. Och det är faktiskt så att det är därför man gör de här efterforskningarna. Havsnejonögat är ju stort sett det enda stället som den vandrar upp på. Det är ju ingen vacker fisk. Men den har ju funnits 500 miljoner år innan dinosaurierna. Så den har ju simmat en stund. Och det är viktigt. Vi hade bara 27 stycken som simmade upp i år. Och en av de 27 har jag på bild när den var hemma i Askome och förökade sig. Så det är jättekul. Så det är, och de hade aldrig kommit upp om inte vi hade revet och gjort de här vandringsvägarna. Så det ska vi vara oerhört stolta över. Och vi hade ju alltså, här var 73 delegater som vi visade Hatting och med dess och omnejd då, som åkte omkring och tittade på de här åtgärderna då. Och vi har ju fantastiskt engagerade medarbetare som sysslar med det här med vatten och vattenvården dagligen då. Både i vår kommunekolog och likadant vår åtgärdssamordnare då. Och man har åtgärdssamordnare då även i de respektive vattenråden som både i Ätrans vattenråd och sen likadant i kustvattenrådet då. Och det här är ju de sidoorganisationer som vi samarbetar med, som vi jobbar då löpande med. Bara som slutligen, det är ju liksom att samverkan ger ju då givetvis framgången som vi kan se då. Vi delar alltså på den kunskapen vi har tagit till oss. Vi ser ju vad det här ger när vi har de här besöken ifrån, ja, allt ifrån myndigheter till ja, de som utbildar sig på högskolor. Vi gör visningar av Hatting och med dess omnejd och de lösningarna som vi var faktiskt mogna och modiga att ta när vi gjorde detta. Och det är ju då för framtida. Här är mycket som ska göras framgent då. Man delar på frågeställningar kring vad kan man göra och vad är liksom best practice. Och där är det ju lite grann att vi ligger i framkant som kommun i många. Och vi bör ju samarbeta på mycket intensivare på de här grejerna. Då givetvis för att åstadkomma den gemensamma utveckling för framtiden som vi behöver göra då. Tittar man bara enkom på en sån sak som jobbas intensivt här nu. Jag vet inte hur mycket ni vet om nappen, men det är alltså nästa steg på vad det gäller vattenhantering och vattendomar då. Här är närmare 2400 som ska omvandlas de närmaste 10 åren. Så att här finns ju en enorm möjlighet för vårt, ja, samarbete vad det gäller med andra kommuner och annat och visa på hur man då kan gå tillväga. Försvann det? Aha, du har gjort så. Okej. Okay. Här ska finnas en, ska vara en bild där med. Titta, där kom den. Därför jag låter så förvirrad. Tillbaka då till hur, alltså, synen på miljö och hälsa. Det kan ju då givetvis, vi vill ju då framstå som en
proffslig tillsynsorganisation. Det finns säkert de som tycker att det är en hög med massa torra byråkrater som kommer med massa pålagor. Det som är viktigt här, det är ju liksom att vi är byråkrater i den meningen att det är viktigt med att ha en förutsägbarhet. Alltså det ska gälla lika för alla. Det är ju lätt till, ja men vi kan väl bara göra så för mig. Ja visst, men då finns det kanske 3000 andra som skulle vilja ha precis samma sak. Och då håller det liksom inte ihop. Och det är viktigt att ta den diskussionen för alla. Och medarbetarna är jätteduktiga på det här. Så det. Oj, sorry. Så det är slutkontentan är alltså engagerade medarbetare. Och det har vi varje dag. Och man kan inte nog uppskatta dem för det de gör i den miljön som man då jobbar i. Mm. Jag håller det. Jag har inte en aning om vad klockan är, men det är sagt att det ska vara en frågestund, så det är bäst jag håller mig till den. Det är på minuten. Det är det, va? Ja, det är bra. På minuten. Jättebra. Lykt. Toppen. Du har 10 minuters fråga. Om det är något man frågar att ställa till Mikael där. Det ser inte ut så. Bra. Då tackar vi så mycket för utomordentlig redovisning. Vad har du för en kod? Tack. Så, då går vi vidare här. Jag har problem med min iPad. Det loggas bara ut. Det kanske fler som har det. Men... så det kan ta lite tid innan jag kommer in här, för jag har fått låna Oskars. Men vi ska se, vi går vidare här nu på ledamöternas eventuella frågor. Där har vi ingenting. Kan vi då gå vidare till punkt nummer 3? Anmälan om motioner. Vi har 2 motioner där, va? Vi har en motion från Sandra Johansson, Moderaterna, och Johan Idmark, Moderaterna. Vi har från Anneli Andelén och Claes Claesson från Centerpartiet. Det är en motion om att införa utmaningsrätt i Falkenbergs kommun. Och vi har en från Mikael Svensson, Cecilia Hansson, Sandra Johansson från Moderaterna. Motionen heter då ett fjärde tekniskt år på Falkenbergs gymnasieskola. Kan vi med det? Japp, ordet är fritt där. Ja, Sandra Johansson, varsågod. Ja, tack fru ordförande för ordet. Jag ville bara passa på att säga att vi idag lämnar in 2 motioner som vi anser bidrar långsiktigt till att nå våra mål om att bli Sveriges bästa näringslivskommun. Tack så mycket. Tack för det. Med det frågar jag ifall vi kan anmäla de motionerna. Svarade jag. Då går vi till punkt nummer 4. Och det är då anmälan av interpellationer. Där har vi ingenting. Och jag frågar om vi kan gå vidare till punkt nummer 5. Och det är ju då svar på en interpellation. Gällande svårt är ju inte ha sin egen svar på interpellationen gällande planerade hyreshöjningar på Slåolyckan. Och det är från Lena Ludvigsson som har lämnat den interpellationen då, och Kristina Johansson är det som ska ge ett svar på den. Tack. Tack så mycket, och ordförande och ledamöter och övriga. Jag tackar Lena för frågorna. Lena är inte här på plats idag, har jag förstått, men Anita kommer väl till att säga någonting. Men
Det är så här, Fabo styrelse har ju tagit beslut om att rotrenovera vårt bestånd på Slåalycken. Och det börjar med 78 stycken lägenheter. Vi gör renoveringen så lägenheterna kommer få en höjd standard. Och med material som är bäst lämpade för kök, till exempel kök och badrum. Och det ska hålla länge också. Och i samband då med renoveringen så behöver vi höja hyran för att täcka kostnaderna. Det kan bli upp till 39%, men den höjningen görs under 5 år. Höjningen ska ju också förhandlas med hyresgästföreningen. Och det är när lägenheterna är renoverade som höjningen träder i kraft eller startar då. Så det startar inte när man börjar renoveringen, utan det är efter 5 år om man har renoverat klart. Och det kommer att bli så på hus efter hus. Och man måste göra en hyreshöjning när man renoverar och höjer standarden. För då jämförs lägenheten med andra lägenheter då med samma standard. Och tidiga hyreshöjningar som förhandlas varje år går bland annat till kostnadsökningar, löpande underhåll, drift och förvaltning. Och vid tidiga rotrenoveringar så har det inte varit aktuellt med några större omflyttningar som vi har haft i Fabo. Vi har gjort rotrenoveringar på Tröngeberg och Härting och Hjortsberg. Men det har inte varit några större omflyttningar där. Men vid rotprojekt så kan hyresgästen ges förtur till en annan lägenhet då, om hyresgästen kommer få svårt att betala hyran. Och som standardhöjningen då medför. Och det gäller också med personer med särskilda behov då, som till exempel en sjukdomsbild. Och vi är också glada för att kunna vara på Slåalycken under längre tid i samband med renoveringsarbetet. Att det kommer öka tryggheten då genom att vara på plats. Så, tack för det Kristina. Då har vi Anita Gdén från Vänsterpartiet. Åhörare, ledamöter, presidie. Lena är inte här idag, men Lena har skickat ett litet anförande till mig. Presidie, ledamöter, åhörare. Tack för ordet och tack för svaret. Jag skulle dock vilja återkomma till några saker i svaret som jag känner viss tveksamhet till. Att de hyreshöjningar som gjorts inte räckt till att bekosta underhåll av lägenheterna på Slåalyckan ställer vi oss i Vänsterpartiet frågande till, då alla hyresgäster har rätt till löpande underhåll av sin lägenhet även när man bor på Slåalyckan. Vidare har jag i min interpellation frågat efter om man undersökt hur många av hyresgästerna som skulle tvingas flytta, och svaret saknar jag. I det här svaret. Jag tänker att det är ytterst relevant att fråga att undersöka. För hur många lägenheter finns det ledigt som skulle kunna erbjuda dessa människor? Här kan då jag gå in med en passus att just nu så står det 18 500 personer i kö till Fabo. Har de motsvarande hyra idag? Var ligger lägenheterna? Skulle en familj till exempel erbjudas en lägenhet i Ätran eller Ullared, och skulle det här kunna bli förödande för dem? Det kan finnas vuxna som inte kan ha kvar sitt jobb om de helt plötsligt måste pendla flera mil, särskilt då barnfamiljen. Det kan finnas barn i familjen som behöver byta skola och förskola och uppskattade fritidsaktiviteter. Barn och vuxna som tvingas lämna sina sociala sammanhang för att de inte har råd att bo kvar och istället blir erbjudna en lägenhet i till exempel Okomme. Jag skulle även vilja stanna upp vid detta med att hyreshöjningen sker gradvis under en 5-årsperiod. Visst är det bra, men frågan är om det i praktiken gör någon skillnad på slutresultatet. Vilka i den här församlingen skulle ha möjlighet att öka sin inkomst med nästan 40% även om vi skulle få 5 år på oss? Inte jag, säger Lena, och förmodligen inte jag heller.
En årlig löneökning är omkring 2%, så på en tidsperiod på 5 år skulle detta innebära 10% inkomsthöjning som ändå skulle ätas upp av inflationen i samhället. Skulle du själv vara beredd på att skaffa ett extra jobb för att få ditt, för att ditt hyresbolag höjer hyran? Och vad med de som går på sjukpenning och försörjningsstöd? Var ska människorna helt plötsligt hitta så mycket extra pengar varje månad? För oss i Vänsterpartiet handlar denna fråga om vilken typ av samhälle vi vill ha. Och vill vi ha ett samhälle och en stad där alla får vara med, även om du skulle uppbära försörjningsstöd eller sjukpenning eller råka vara ensamstående mamma? Tack för ordet, hälsar Lena. Tack för det. Till Lena genom dig, Anita. Jag har ingen ytterligare som har begärt ordet. Då tackar vi för det. Och kan vi då gå vidare till punkt nummer 6. Då har vi nämndernas månadsuppföljning, delårsrapport samt prognosen 2023. Och där vet jag att Tore Holmfalk, ordförande revisorn, vill lämna en liten kommentar, så välkommen fram. Ja, fru ordförande, fullmäktige, ledamöter och andra. Jag hoppas ni har läst delårsrapporten noggrant. Det har lagts ett stort arbete i förvaltningarna på att producera den. Så av respekt för dem så tycker jag det är viktigt att man liksom uppmärksammar den rapport som beskriver då det som ni har gjort hittills det här året. Och med delårsrapporten så följer också en förpliktelse för oss revisorer att granska den. Vi ska inte bara granska hela, utan vi är också ålagda att granska delårsrapporten, och det har vi gjort. Vi i förtroendevalda revisionen och vi har haft vårt biträde och auktoriserad revisor att granska den. Och ni ser ju rapporterna, de finns med i handlingarna. Och vi kommer ju fram till då att den är upprättad enligt god redovisningssed. Ni når delvis de finansiella målen. Och där kan man ju säga att egentligen är det väl så att ni når de finansiella målen. För överskottet är tillräckligt. Alltså det man bedömer är ju då prognosen för helåret. Så huruvida den kommer att nå målen, och det gör överskottet. Däremot gör man inte någon färdig prognos om soliditeten. Just nu ser den ju ut att vara bra, men det innefattar inte någon prognos, så därför är det delvis på den. Det som jag tycker vi ska fundera över, det är den delen som handlar om verksamhetsmålen, som ju vi revisorer också ska bedöma huruvida organisation och nämnder når de mål som fullmäktige har beslutat. Och fullmäktige beslutade ju i samband med budgetbeslutet 2022 för 2023, alltså i juni 2022, om en budget som även innehöll mål och indikatorer. De finns i beslutet, och det står ju tydligt i det budgetbeslutet att det är de mål och indikatorer som gäller under 2023. Sen i mars 2023 så beslutar fullmäktige om en ny modell för måluppföljning och indikatorer. I det beslutet så står det också att
Det gäller från beslutet. Men uppdragen till nämnderna att implementera det är först i samband med budgetförutsättningar för 2024. Så att man ska betänka att det beslutet talar lite olika språk. Av det som vi har sett från revisionen, det är ju att vi har svårt att bedöma hur målen nås. De beskrivs i ord ganska utförligt i delårsrapporten. Men inte i förhållande på ett tydligt sätt till de indikatorer som beslutades i samband med budgeten. Och därför säger vi att vi, ja, inte heller med någon prognos om hur man ska nå, hur långt man kommer att komma i förhållande till de indikatorerna. Och därför så säger vi att vi klarar inte att bedöma om eller hur långt man har kommit i förhållande till de indikatorerna. Det här är väl inte att betrakta som ett allvarligt fel, utan mer ett observandum som jag gärna ser att man tar med sig inför helåret och funderar över hur man behandlar detta året. Jag tror också det är viktigt för organisationen, för indikatorerna ska ju vara styrande för verksamheten. Så att man tittar på hur det verkar nu löpande. När man så att säga i princip har två parallella system som är i verke här. Detta var vad jag kände att jag behövde meddela, ja, i samband med det här. Så jag tackar för ordet. Vi tackar för det förtydligandet av er revisorernas bedömning då. Men jag lämnar ordet fritt om det är någon som har något ytterligare. Det verkar inte så. Då har vi kommunstyrelsens förslag och det är att om vi kan godkänna delårsrapporten för januari till augusti 2023 samt att göra redaktionella ändringar i texten fram till kommunfullmäktiges sammanträde. Kan vi så besluta? Ja. Svaret är ja. Punkt nummer 7 går vi över till då och då är det ett medborgarförslag. Att utarbeta en grön kapitalpolicy. Och jag lämnar ordet fritt. Det är ingen som har begärt ordet. Och då har vi ett förslag och det är att avslå medborgarförslaget. Kan vi så besluta? Svaret är ja. Punkt nummer 8. Utbetalning av partistöd 2024. Är vi då inne på och ordet är fritt. Ingen som har begärt ordet. Då frågar jag om fall vi kan besluta att utbetala partistöd för 2024 i enlighet med de regler för kommunalt partistöd till samtliga partier som är representerade i kommunfullmäktige enligt valresultatet 2022 och som inkommit med redovisning och granskningsrapport. Kan vi så besluta? Svar ja. Punkt nummer 9. Har vi där ju. Förbundsordning, reglement, revisionen och arkivreglementet för räddningstjänst väst. Ordet är fritt. Det ser inte ut någon som begär ordet. Jag läser upp alla punkterna. Jag frågar ifall vi kan besluta att 1. Anta förslag till förbundsordning för räddningstjänst väst. 2. Anta förslag till reglement, revisionen, räddningstjänst väst. 3. Anta förslag till arkivreglemente för kommunalförbundet Räddningstjänst Väst.
4. Upphäva befintlig förbundsordning inklusive reglementet för revisorer i räddningstjänsten Väst. Punkt 5. Upphäva befintligt ägardirektiv till räddningstjänst Väst samt förtydligande av ägardirektivet för räddningstjänsten Väst. Och sist då att ovan beslut ska träda i kraft 1/1/2024. Där har vi förslagen. Jag frågar ifall vi kan besluta enligt dem. Då är svaret ja där. Så går vi in på punkt nummer 10. Och det är ju då revidering av riktlinjer för deltagande på distans. Någon som önskar ordet? Jag ser ingen som har begärt ordet. Och då frågar jag ifall kommunfullmäktige kan besluta att anta reviderad policy för deltagande på distans. Ja. Svaret är ja. Så går vi över till punkt nummer 11. Och det är då avveckling av Årstaskolan. Peter Dygården såg jag först och skriver du? Det var det andra. Peter Dygården, Socialdemokraterna, varsågod. Ordförande, presidieledamöter, eventuellt åhörare med flera. Det här är tuffa beslut. Det är en liten skola, det rör inte många, men det här är alltid tuffa beslut att ta som ledamot i en nämnd. Vi har tagit i nämnden, vi var en enig nämnd efter beredning som har kommit fram till att det här är det som är bäst för likvärdig skola, för barnen, för vår skolorganisation. Men det är dock alltid tufft när vi gör de här förändringarna. Vi har stått och gjort förändringar några gånger tidigare och det sker hela tiden med förändringar. Men de känns alltid i hjärtat och det tror jag vi alla känner oavsett vad vi tycker. Så att, ja, det är tufft så jag vill yrka bifall till liggande förslag. Tack för det. Sen har vi Anna Perborn Andersson från Centerpartiet och därefter Mikael Svensson från Moderaterna. Fru ordförande, presidie, fullmäktige kollegor och åhörare. Idag gör det ont i centerhjärtat. Det är en ledsam dag, men det är också så att vi... Och det kanske gör lite extra ont i mitt centerhjärta eftersom att det är min hemmavalkrets där jag har bott i 25 år, där jag har gift mig i Årsta kyrka och döpt barnen i Årsta kyrka med. Det är klart att det känns, men det känns också som att jag tycker att jag måste, eller vi i Centerpartiet, tar vårt ansvar för barnen, för det är så pass liten skola och vi tycker att man behöver ha klasskamrater. Där är för få elever. Och kontinuiteten för lärarna blir svag när de får byta lärare för ofta, känner vi. Så vi tror ändå att detta ger bättre förutsättningarna för elever, för eleverna på Årstaskolan framåt. Att, ja, de flesta kommer sannolikt att gå på Söderskolan, men vi tror att det är det bästa. Vi i Centerpartiet ser också fram emot, eller hoppas, se andra användningar av lokalerna, för vi tycker att det är lokaler som bör kunna användas till någonting annat. Så att det är, ja, det är det vi tänker. Mm. Tack. Tack för det. Mikael Svensson, Moderaterna, och därefter är det Alf Johansson från Sverige. Kerstin Angel är före. Kerstin Angel från Centerpartiet. Ordförande, jag vill också gärna säga något om det här, så vi inte framstår som några hjärtlösa typer i barn- och utbildningsnämnden. Det är alltid tråkigt och beklagligt att lägga ner någonting. Och det är väl så att alla människor egentligen vill ha närhet både till butik och bensinmack eller busstation och skola. Och speciellt är det naturligtvis är det viktigt för små barn att det finns i närheten. Men vi har ju också ett ansvar i nämnden att se till att vi har en bra utbildning, en bra organisation, en optimal organisation. Vi vill ju naturligtvis att det ska bli fler falkenbergare och fler barn. Kanske att vi kan öppna fler skolor i framtiden om vi växer ordentligt. Men jag känner väl också att detta är ett moget och vuxet beslut och också en styrka att det var en enhällig nämnd. Tack.
för det. Sen har vi Kerstin Angel från Centern som är nästa på talarlistan och därefter är det Alf Johansson från Sverigedemokraterna. Ordförande, presidie, ledamöter och alla andra som lyssnar. Inte många politiker vill lägga ner en skola. Föräldrar och boende vill i princip aldrig lägga ner en skola. Föräldrar har såklart sina egna barns trygghet för ögonen. Och bygdens folk värnar såklart den service som finns. Politiker då? Vad är politikens roll och uppdrag? I min värld så ska en politiker se till helheten och ta ansvar för att likvärdig service kan ges oavsett var i kommunen du som invånare bor. Ibland krävs det faktiskt tuffa, obekväma beslut som inte alls uppskattas av opinionen. Är besluten väl underbyggda så brukar det ganska snabbt accepteras som det nya normala. Om politiken varken vill eller väljer att ta det där beslutet, man vill och önskar en annan utveckling, då kräver det att man tar politiskt ansvar också för det beslutet. Att man kavlar upp ärmarna, tänker utanför boxen, jobbar aktivt i nära dialog med övriga aktörer så att negativa trender kan vändas och istället trygghet och stabilitet skapas i organisationen. När jag för några år sedan satt i Peter Dygårdens sits så hade vi i BUN en lång, djup och seriös process kring framtida skolorganisation. Sen blev vi i princip underkända och överkörda av den samlade politiken här i kommunfullmäktige med Socialdemokraternas lokala partiledning i spetsen. Fantastiskt för våra småskolor ju. Eller vad hände sen? Medförde beslutet säkrad kompetensförsörjning? Blev elevhälsan stärkt? Och blev det mindre skolskjutsåkande? De frågorna kanske vi inte har utrymme att debattera eller få svar på idag. Men man kan lätt konstatera att nuvarande barnutbildningsnämnd har stora utmaningar även framgent. Idag handlar det om Årstaskolan. Så fort man fick makten så valde man att göra om skolan till F3. Som enda skolenhet i hela kommunen. Inte som en del av en genomtänkt struktur med såväl F3, 4-9, F6 och F9. Så som barnutbildningsförvaltningen förordade och fortfarande förordar i sin riktlinje för lokalförsörjning som vi har som underlag idag. Nej, istället så skapades otrygghet och osäkerhet bland elever, föräldrar och bygdens folk. Otryggheten gör att man i högre grad väljer bort den lilla byskolan
och väljer till stabilare alternativ. Och så har politiken här idag i våra handlingar mage att nästintill lägga över ansvaret för nedläggningen på familjerna själva. Att färre elever går på skolan. Kerstin, kom gärna till ämnet. Inget initiativ har tagits. Ingen dialog har förts med syfte att förbättra Årstaskolans möjligheter att leva kvar. Det faktiska elevunderlaget har inte nämnvärt ändrats sedan man sist och med en fas tog beslutet att Årsta skulle vara en F6-skola. Detta är ett oansvarigt och ohederligt sätt att bedriva politik. Med det så vill jag säga att jag verkligen förstår förslaget till beslut idag. Men att jag starkt ogillar sättet att bedriva politiken på. Tack för ordet. Tack för det. Yrkande. Då har vi nästa på talarlistan och det är Alf Johansson från Sverigedemokraterna. Ja, fru ordförande, presidieordförare. Det är med en tår i ögat som vi har enats som avvecklar Årstaskolan. Men det är tyvärr inte försvarbart, varken ekonomiskt eller kvalitetsmässigt, med det lilla elevantal att kunna ge barnen den utbildning de förtjänar. Nu satsar vi med kraft för att höja kvaliteten på de andra skolorna istället. Tack för det. Tack för det. Sådär. Elisabeth. Lisbeth Svensson Agobjär från Centerpartiet. Tack, ordförande, ledamöter, press och åhörare. Det är jättetråkigt att stå här idag under den här punkten, tycker jag. Jag gick tillbaka och kollade i tidningarna om vad som stått de senaste åren om just Årstaskolan, och det är många artiklar. I en artikel som inte är så gammal ändå, den är från juni, 12 juni 2019, så sa Per Svensson att det är lätt att vara efterklok. Då skulle Årstaskolan gå från en F6-skola till en F3-skola. Och fram till Falkenberg lovade att det inte innebar något negativt för skolan. Nu är vi där. Men det gör att jag känner oro för skolorna på Falkenbergs landsbygd. Underlaget som vi har idag, som heter 11.8, riktlinjer för lokalförsörjning, beskriver så här. F6-skolor är dyrare i förhållande till annan organisering. Dokumentet säger också att för denna typ av organisering så krävs två parallelliga klasser för att klara skollagens krav. Flera av våra skolor idag har svårt att klara det. Från förvaltningen har jag också hört oro kring flera av våra skolor på landsbygden. Bland annat Okomme. Om majoriteten menar allvar med de skolor vi har så måste en strategi tas fram för att behålla dem. Det finns flera saker som man kan göra. Man kan jobba närmare förskolor till exempel. Eller man skulle också kunna tänka sig att bygga mer på landsbygden. Utan barn, ingen skola var förklaringen för nedläggningen av Årstaskolan. Och det är lätt att vara efterklok. Men betyder denna passivitet att vi i framtiden endast ska ha skolor i stan? För att man har, fast vi haft en dyr omställning av F6-skolor i hela kommunen. Jag vill inte yrka något idag. Men jag hoppas se förslag från majoriteten på hur vi stärker skolorna på landsbygden för att vi ska kunna ha kvar dem även i framtiden. Tack så mycket. Tack för det. Och jag kan garantera att alla här inne med tungt hjärta man tar ett beslut att lägga ner en skola. Ingen ytterligare som har begärt ordet? Ja, Peter Nygården.
ordförande, presidier, ledamöter, eventuella åhörare med flera. Det finns en historia bakom allting. Jag kan ju säga så här, om man anklagar oss för att vara passiva, så tycker jag inte att vi är det. Vi är ett styre som har fått till ganska mycket, eller börjar få mer och mer byggnation på landsbygden, vilket tidigare har inte varit. Så att vi försöker skapa förutsättningar. När vi gjorde om, tyvärr, för länge sedan då, när vi fick göra, vad heter det, Årstadsskolan till en F3-skola, så tror jag att vi var ganska eniga här. Vi har mycket debatt, men det var nog ingen annan som yrkade på att det skulle fortsätta vara en F6-skola utifrån att det fanns inte behöriga lärare då. Vi stod inför två val, antingen stänga helt eller att försöka rädda skolan att vara en F3-skola. Nämnden har tagit en bottenplatta för att försöka skapa möjligheter att det ska finnas behöriga lärare, att det ska finnas tillräckligt med lärare även på de små skolorna. Så att det gynnar alla skolor som har under 110 barn. Det är ett sätt att försöka göra. Ett annat sätt är det som man försöker med detaljplaner, skapa möjligheter. Vi har ett fritt val, man väljer. Det är också en anledning varför vi ibland måste göra förändringar. Jag tycker vi har bra diskussioner i nämnden. Nu sitter jag i några nämndsledamöter här på hur ska vi jobba framåt. Jag ser fram emot ändå mer förslag och tankar kring hur vi ska jobba med, kring skolorna i Falkenbergs kommun. Kanske inte enbart Söderskolan då, utan alla våra skolor. Hur ska vi göra för att få en hållbarhet? Det är som sagt med tungt hjärta vi gör det här. Men nämnden som har det huvudsakliga ansvaret att till att vi har en bra kvalitativ likvärdig skola har sett att det här går inte. Och vi gör allt vi kan för att vi ska skapa möjligheter på de andra ställena. Vi tittar just nu på att se över, för det var, kan man ju med efterklokhetens öga se att vi tittar inte så mycket på elevhälsa. När vi tog det beslutet om bottenplattan, nu tittar vi på att stärka även de andra mindre skolorna med mycket mer elevhälsa. För barnen på landsbygden ska faktiskt få en elevhälsa som är likvärdig den om man går i stan. Vi gör allt vi kan för att skapa möjligheter att ha en likvärdig skola. Jag blir så ledsen när vi säger att någon säger att det kommer bara vara skolor inne i stan. Det är inte det någon vill. Det är bara att vara, vad man nu ska kalla det. Så med det så vill jag bara säga liksom att vi i nämnden, vi har varit eniga om detta. Vi tror på det här beslutet och vi kämpar verkligen för att behålla och skapa förutsättningar för en likvärdig kvalitativ utbildning på alla Falkenbergs skolor, oavsett var i kommunen de ligger. Tack! Tack för det, Peter. Då ska vi se här, då är det ingen ytterligare som har begärt ordet och jag frågar om vi är redo att gå till beslut. Då har vi ett förslag och det är kommunstyrelsens förslag där man föreslår kommunfullmäktige besluta. Och det har också ökat bifall från Peter Dygård, Socialdemokraterna, Anna Perborn Andersson, Centerpartiet. Du har inte ökat bifall, då stryker jag det så vi får in rätt där då. Mikael Svensson, Moderaterna och Alf Johansson, Sverigedemokraterna. Förslaget är då att avveckla Årstaskolan F3 från och med den 31 december 2023 samt att lokalerna på Årstaskolan ska hanteras i lokalförsörjningsprocessen i syfte att undersöka hela kommunkoncernens behov av lokaler. Jag frågar ifall vi kan besluta enligt förslaget. Då är svaret ja. Så där, och då så ska vi gå vidare på föredragningslistan. Då är det punkt nummer 12. Och det är då en rapport om ej verkställda beslut enligt socialtjänstlagen och lagen om stöd och service till funktionshindrade. Kvartal 2. Ordet är fritt. Ingen som har begärt ordet där. Och
Då finns det bara ett förslag, och det är ifall från kommunstyrelsen som föreslår fullmäktige beslut att anteckna att rapport om ej verkställer beslut enligt socialtjänstlagen och LSS avseende kvartal 2 har inlämnats. Kan vi så besluta? Då är svaret ja. Punkt nummer 13. Då är det val. Och det är då val. Jag får inte upp det. Där har vi den. Så. Val efter Amanda Karlsson, Miljöpartiet, som revisor för Falkenbergs kommun. Finns det någon? Nej. Tyvärr. Men den hänger med, så den kommer nästa gång också. Vi jobbar vidare på den, och jag frågar en kom vidare till punkten 14. Då har vi en avsägelse ifrån Helena Enqvist ifrån Socialdemokraterna. Och det som uppdragen är som ledamot i barn- och utbildningsnämnden samt som ersättare i överförmyndarnämnden. Och jag börjar med att fråga för att vi kan bevilja Helena Enqvist, socialdemokrater, entledigande då från det uppdragen. Från och med den 1/1/24. Kan vi så göra? Ja. Svar ja. Och jag frågar ifall det finns någon, något namn där. Där är du. Ni återkommer till nästa gång med detta. Både som ledamot i barn- och utbildningsnämnden och som ersättare över förmyndarnämnden. Då tar vi upp det nästa gång. Och vi går vidare till punkt nummer 15. Och det är då en avsägelse ifrån Simon Liljestrand från Liberalerna. Från uppdragen då som ledamot i kommunfullmäktige och kultur- och fritids- och tekniknämnden samt ersättare i valnämnden och kommunalförbundet räddningstjänst väst. Jag börjar med att fråga för att vi kan bevilja Simon Liljestam entledigande för det uppräknade uppdragen. Så ja, svarar jag. Och sen om det finns något namn på det? Ja. Kom du upp här? Jag skulle säga så det går ut, men det bandas ju faktiskt. Och även om det inte är direkt sen så kommer det till att komma ut. Som ledamot i KFT väljer vi, eller föreslår vi, Kjell Kristiansson. Och nummer 3 där, ersättare i valnämnden, Lars Fagerström. Och på nummer 4, ersättare i räddningstjänst väst, Kjell Kristiansson. Då tackar jag för det. Var det också en ersättare? Du sa ersättare i... först var det... Ersättare i kultur och fritid. Ersättare i kultur och fritid, Bo Björkner. Mm. Den är inte med där. Den är inte med där? Nej. Japp. Då frågar jag ifall vi då kan besluta... Eller vi har utsett då, ja. Kjell Kristiansson. Som ledamot kultur- och fritidstekniknämnden. Och som ersättare i valnämnden så var det Lars Fagerström. Och som ersättare i räddningstjänst väst var det då Kjell Kristiansson. Och så var det en punkt till som du sa. Som ersättare i kultur- och fritidsnämnden, Bo Björkner. Bo Björkner var det då, ja. Kan vi då besluta att ja, de är tillsatta? Kulturfritid, tekniknämnden, förlåt mig. Nej, det finns en som inte är med. Man tar ersättaren i kultur- och fritidsnämnden blir ordinarie. Då måste det komma till en ny ersättare i kultur-, fritids- och tekniknämnden som inte finns med i beslutsförslaget. Ser ni det? Nej, det är inte med i beslutsförslaget än, nej. Och det är då ni väljer in objekten. Är det tydligare? Det skulle vara ett korrekt utskick. Men. Det är en ersättare i kultur, fritids- och tekniknämnden som inte står med där. Och som är frågan om vi kan utse det dagen då. Ja. Och så 5 då att hos länsstyrelsen begära en ny sammanräkning. Kan vi så besluta? Svaret är ja och det. Tack. Det blev lite rörigt. Jag kan hålla med därför inte den var med men... punkt nummer 16. Då är det avsägelse från Roger Wahlestam från Sverigedemokraterna från uppdraget som ledamot i kultur-, fritids- och tekniknämnden.
Och jag börjar med frågan för att vi kan entlediga Roger Wahlstam Wadensten i uppdragen. Kan vi så göra? Svar ja. Och sen om det finns ett namn att utse som ledamot. Det finns det, och det namnet är Daniel Bäck. Daniel Bäck. Och då har vi hört namnet och jag frågar, vi kan med det utse Daniel Bäck. Svar ja. Ja, då går vi in på den sista punkten och det var meddelande och... Nej, det finns ett par valärenden till. Det finns ett par valärenden till. Servicenämnden. Ja. Kom igen. Jo, där har vi den. Så, då gäller det avsägelse från Bo Björk när Liberalerna får uppdraget som ledamot i servicenämnden. Och jag frågar om vi kan entlediga honom från uppdraget. Svar ja. Och om det finns någon ny som vi kan utse där. Ja, det gör det. Vi föreslår som ny ledamot i servicenämnden Agneta Snygg. Agneta Snygg, har vi hört förslaget? Kan vi med det utse henne som ledamot i servicenämnden? Ja, det är jag. Och sen har vi en till där, va? Nej, det var hans där. Så. Där har vi nästa. Då är det punkt 16.5. Det är avsägelse från Emelie Crowe, Kristdemokraterna, från uppdraget som ledamot i kommunfullmäktige. Jag frågar, börjar med att fråga ifall vi kan bevilja Emelie Crowe entledigande för uppdraget. Svaret är ja. Och med det hos Länsstyrelsen begära en ny sammanräkning. Svar ja. Och där var hennes och då var det inga mer där. Då går vi in på punkt nummer 17. Och det var meddelande och anmälningar. Ska vi se här, och de har vi där framför oss, ser vi väl. Jag frågar om vi kan med det anmäla ärendet där. Kan vi så göra? Så hörni, vi tippade en och en halv timme så vi sa vi hoppar kaffet idag, men det tog inte så lång tid så jag tror ändå det var ett klokt beslut vi tog. Så jag tackar för dagens möte och förklarar det här med avslutat. Den får du tillbaka där. Vad svårt.